Välkomna till Sibersborg. Jag hoppas vi ska kunna ge några timmar fyllda av glädje, humor och spänning. På trampolin från Amerika, här kommer Don Martinez! Thank you.
på en gång i manegen. Framproducerad av direktör Frans Altov. En svensk artist med sin mekaniska docka. Fratelli, frär, brother!
Betty Brown Weathers. När man har en sån här liten kudde under ryggslutet och på fötterna jonglerar med en artist, så kallar man det för ikariska lekar. En konstart äldre än vår tidräkning. Här kommer från Filippinerna Fausto Scorpio! De här artisterna kommer ända från Filippinerna. Och när de sitter på planet så upptäcker de plötsligt att inte alla truppmedlemmar är med. Och det berättar de för mig när de kommer fram här i Sverige. Men jag säger, det gör ingenting, säger jag. Det gör ingenting. Vi ber någon här bland publiken att hjälpa till. Här har vi Nubda. Så ja. Men vi skulle behöva några till. Några herrar också. Och nu ser jag att herrarna snabbt tar ett barn i knät. Och de som inte har ett eget barn snabbt tar ett annat. Här ser jag ett känt ansikte. Vill inte du hjälpa till? Vad trevligt. Loa Falkman, en svensk världsartist. Här har vi också en gentleman. Trevligt. En applåd för våra medverkande och så lite musik. Bravo! Thank you.
artisten gör och du ska göra likadant, Johan. Tre små steg framåt och sen ett litet hopp. Ett, två, hopp! En gång till. Så ja. Ja. Tre små steg framåt. Hopp! Jättebra! Och nu stå upp. Stå upp precis som vanligt. Se rakt fram. Avslappnad och bra. Och nu, en tredubbel saltomortal. En applåd! Johan Falkman överger operan uppträder på slutet skott. Ni gör likadant. Tre små steg fram och sen ett hopp. Hopp! Bravo! Slappa av, luta er tillbaka. Luta lite tillbaka. Så ja, den unga damen ska upp med knä. Dra in magen. Bravo! Gör plats ordentligt, det kommer sex stycken till. Håller ni om varandra? Där ja. Bravo! En applåd för de deltagande. I Amerika använder cowboys lasso. I Argentina har gauchos bolas. Små runda kulor uppträdda på snören. Här kommer loss latinos!
första gången i modern tid har Sovjetunionen tillåtit sina artister att delta i en internationell föreställning utanför sitt lands gränser. Och inte vilka artister som helst, utan mer eller mindre Sovjets landslag. Det nummer som representerade sitt land vid den internationella cirkusfestivalen i Monte Carlo, där det i konkurrens med världseliten försökte ta hem guld och silver för Sovjet. Här kommer ett av landets idag mest dekorerade artister. Kotsuba! Thank you.
vinnarna av Silverclownen vid Monte Carlo-festivalen. Från Ecuador, fyra bröder med sin far. The Flying Navas! Farliga, tredubbla saltomortalen från trapets till fångare. François Wilmer Naval! Får jag be om största möjliga tystnad. Wilmer Naval!
Den enda i världen som lyckats utföra en dubbel plansch med en tredubbel piruett från trapets till fångare. Wilmer Navas! Får jag be om största möjliga tystnad. Ensam i världen om att ha lyckats utföra den tredubbla passagen. Får jag be om största möjliga tystnad. Våra elefanter! Thank you.
Här kommer bröderna Henry och Robert Brunett. Henry, där. Mina damer och herrar, jag är trollkarl. Och jag kommer visa. Och jag kommer visa dig ett fantastiskt konstigt. Men först låt mig presentera min assistent, Henry. Nu räcker det. Mina damer och herrar. Mina damer. Mina damer och herrar. Jag har här en flaska. Flaskan kommer gå från bordet. Genom luften till det andra bordet. Tyst! Alltså, flaskan kommer gå från bordet. Genom luften till det andra bordet. Henry, om du inte... Tyst. Pass på. Hej, ja. Ja, och nu är flaskan här. Men nu så kommer det svåraste. Jag kommer nu trolla tillbaka flaskan igen till det andra bordet. Nej, nej, nej. Flaskan. Den är här. Här är det tomt. Och här är det tomt. Pass på. Hajja! Ja, och nu är flaskan här. Henry, inte röra. Inte röra. Henry, jag är tvungen att gå ut ett slag. Men du får inte röra. Inte röra. Inte röra. Men titta kan man väl få göra i alla fall. Titta här. Robert, kom ett tag. Jag har en jättebra idé. Jag slår vad om 50 kronor att du inte kan göra om det här en gång till. Om 50 kronor? Ja. Om 50 kronor? Ja. Har du 50 kronor? Ja. Jaså. Få se. Kom, få se. 50 kronor. Kom. Det är bra, Henry. Kom. Lägg pengarna där framme. Så. Kom, Henry. Lägg pengarna där framme. Om jag kan göra det hela en gång till så vinner jag pengarna. Annars får vi pengarna. Ja, pass på. Hej! Ja! Ja, och nu är flaskan här. Flaskan är här. Men nu så kommer det svåraste. Jag kommer nu trolla tillbaka flaskan igen till det andra bordet.
Flaskan kommer gå från bordet genom luften till det andra bordet. Alltså från bordet genom luften till det andra bordet. Från bordet genom luften! Pass på. Hej! Henry, kom hit! Du har något där bak. Nej då. Men låt mig se. Men det är ingenting. Men jag vill se. Jag har inget. Men jag vill se. Jag har inget. Pass på. Haja! Ja, och nu är flaskan här. Flaskan är här. Henry, flaskan är här. Henry, flaskan är här. Damens pengar. Ja, de har du. Henry, du måste betala tillbaka damens pengar. Jag vet! Jag trollar fram dem. Men för det behöver jag låna dina 100 kronor. Jag kommer förvandla dessa 100 kronor till 500 kronor. Med hjälp av den här bananen. Men för det behöver jag damens assistans. Om damen vill vara vänlig och hålla i bananen. Ja, och stå upp. En applåd för assistent. Jag bara håller i den. På din. Och så... Det här har ni gjort förut, säger jag. Så håller ni i bananen så. Så går jag över på den här sidan. Då ska vi se om hon inte kan få... Nej, men det är någon som får bli bra. Så. Så. Så blir plåskar lite den drönan på. Se på den. Nej, måste vi titta lite som går. Så, om jag håller i bananen på det viset. Så tar jag era 100 kronor. Och så viker jag ihop dem så här. Så plockar jag upp ett litet kuvert. Och så lägger jag era pengar i kuvertet. Jag viker ihop kuvertet och plockar upp en tändare. Ja, det stod så i beskrivningen. Så tände jag eld på pengarna. Här kan alla barn pröva hemma också. Så ska jag brinna ordentligt. Så på med locket. Håll i bananen. Nu kommer trollformen. Oh, förlåt. Och nu finns 500 kronor i bananen. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Men nu tar andra handen. Det är den jag. Så för ni den mot bananen och öppna bananen. Precis som hemma. Så ja, precis. Skalan från alla håll och kanter. Precis. Och så bryter ni av den på mitten. Och ur mitten plockar ni upp 500... Finns inte pengarna där? Ja, då gick det inte den här gången heller. Henry och Robert Brunett. Mästarna i kung fu av det svarta bältet. Wei och Chen Chong.
kontrollera att det är äkta stål. Ni får gärna försöka böja det ifall ni vill eller kan. Knivarna är skarpslipade. Thank you.
Det här kallas för rysk stång. Man håller det mellan sig på axlarna. Och vi ska nu få se mästarna i rysk stång. Här kommer Igorov! Thank you.
Ni har sett. Los Latinos. Don Martinez. Way of Shen Shou. The Kotsuba Family. Kimmel Ungari. Hausto Scorpio. Happy Endos. The Flying Navas. Of a Borov Grupper. Ja, nu var det här. Det var sista numret på programmet. Jag hoppas jag förlåtna. Tack för att ni kom. Och på återseende.